Så där, nu har ni väntat och är redo. Det är fredag, det är vårdgala. Det är inte varje dag i mitt liv som är så. Så att det här är en utmärkt höjdpunkt för att hålla en presentation om det här. Och det jag kommer tala om är någonting som vi jobbat med de senaste åren och brinner väldigt mycket för. Det har följande titel: Självvård inläggning vid emotionell instabilitet och självskadebeteende. Och mitt namn är Joakim Eckerström och jag är specialistsjuksköterska och haft lite olika roller inom projektet. Projektledare och lett implementeringen och nu är fokus mycket på forskning som forskningskoordinator. Jag har ingen miljard som Annika att dela ut, men jag kan dela ut en föreläsning med den här uppställningen då, och då kommer vi börja väldigt kort med bakgrund och sen vad är interventionen? Det är någonting som ni alla ska känna till. Och sen vad tycker patienten om det här? Vad tycker personal om det här? Och hur ser vi framåt? Men bakgrunden, självskadebeteende, det är ett ökat problem i vården och i samhället. Det är ett folkhälsoproblem skulle man kunna säga. Och det ökar hos yngre människor främst. Och när det här är kopplat till emotionell instabilitet, och då är det ofta diagnosen borderline personlighetssyndrom som är det som gäller. Och i den kombinationen då kan det här eskalera i vissa tillfällen då. Och det leder till suicidalitet, självskadebeteende. Och det blir ett komplext system av just självdestruktivitet. Och vi var inne lite på komplexa vårdsituationer tidigare. Och även här har det blivit väldigt komplext då. Så det har varit svårt för vården att hantera det här. Och när vi ser på inläggningar. De här patienterna blir inlagda för de har suicidalitet. Och då är det ofta just förenat med ångestsyndrom. Och självskadebeteende och olika suicidtankar, suicidhandlingar. Men det har saknats vårdmetoder för att fånga upp det här. Och det har ju tyvärr lett till långa inläggningar eftersom suicidtankarna kvarstår. Och det var tvångsåtgärder just för att stoppa patienten att självskada. Och då blir autonomin självbestämmande och den personcentrerade vården sätts ur spel. Och det blir vårdlidande och tyvärr kostnader också för samhället när det blir så här långa inläggningar. Ibland på något år. Det här tycker vi är ett väldigt observandum, vi som specialistsjuksköterskor. Vi observerar att nya vård formen behövs och det här ska bort. En liten effekt som vi får via macken här. Nej. Men vi tycker att vi ska in något piffigare och med fyrverkerier. Och det är vårdgala så vi måste bjussa på det då. Och då är det självvald inläggning som kommer in här och fyller det här vårdgapet. Men vad är det här? Jo, det här, för att vi ska förstå det så behöver vi sätta det i sitt kontext. Och då har vi ju sedvanlig psykiatrisk öppenvård där patienterna går och har sin kontakt. Och sen har man heldygnsvård om patienten blir akut sjuk. Och här har vi verkligen ett organisatoriskt mellanrum kan man säga. Annars hade inte jag stått här idag. Men då är det vårdplanen som styr och man har en krisplan för att hantera försämringar i måendet. Men det är som sagt stort gap och där klickar vi in då med självvård inläggning. Och vi har ett kontrakt som styr här. Och tittar man på självvård inläggning, vad är det då? Jo, vi beskriver det här som en ny vårdform. För det är ju nytt på ett sätt, eller många sätt. Av sin inläggning och allting. Och även en krisintervention. Man ska söka lite tid innan man blir akut dålig. Och sen är det en omvårdnadsintervention. Det älskar väl alla sjuksköterskor inne. Lite större jubel nästa gång. Men visst, det är ju omvårdnad de får här i den här interventionen. Så vi tittar vidare på den här interventionen. Och just vårdstrukturen. Det är en sängplats inom heldygnsvården som blir tillgänglig efter när man skriver det här kontraktet med patienten, specialistsjuksköterska och representant från öppenvården. Inläggningen är 1-3 dygn, max 3 gånger per månad. Och sjuksköterskan ansvarar för inutskrivning. Det har ju läkare alltid gjort tidigare. Då. Så här bryter vi ny mark. Och sen när vi tittar på vårdinnehållet, ja, men då är det det här kontraktet som styr. Och det är individuellt, personcentrerat. Det är vård- och omvårdnadsplanen också. Så man behöver inte upprätta och lägga tid på det. För det har man redan. Det sitter där liksom. Och vid inläggningen, patienten sköter medicinen själv. Det är också en helt nytt inom psykiatrin. Och då har man på rummet ett sådant här kodskåp som man har med sig. Kanske dosett, medicin för 3 dagar eller om man skulle ha på dosat beroende på vilka behov man har. Och sen utvärderar man vid utskrivningen noggrant. Behöver vi skriva ett nytt kontrakt eller är det här kontraktet fortfarande aktuellt? Och ett av omvårdnadsverktygen det är just att jobba med bemötande. Det ska vara värme, acceptans och bekräftelse. Och där finns det ju en ny SBU-rapport som lyfter på att det är tyvärr absolut inte just så här. Sen vårdmiljön, det är också en omvårdnadsaspekt man kan jobba med. Och vi har då
och till vårt kära IKEA och köpt lite gardiner, fototavlor och fåtöljer så att det kan bli en värdig vårdmiljö. Den miljö som vi alla skulle kunna trivas i och återhämta oss i. Så att syftet är vid ökad stress och hotande kris erbjuda en timeout i en trygg miljö. Målet är att främja konstruktiv självreglering av känslor, förebygga självdestruktivitet, stressbelastning och långvariga inläggningar. Och vi vill öka autonomin och självbestämmande. Ett kontrakt. Det ser ut så här. Och just för att man verkligen ska vara tydlig med patienten och ansvar så skriver de det här själva för hand. Till exempel här uppe är målet. Vad är målet med inläggningen? Och då kanske patienten skriver att undvika till exempel överdos eller självskada. Och när ska man då be om det här? Jo, men det är ju när tankarna på de här olika delarna blir så pass starka att man inte kan hantera dem på egen hand. För patienten försöker alltid kanske ringa mobila teamet, anhöriga eller vissa strategier själv. Men när de inte räcker så ska man ha en starkare intervention att få stöd i de här jobbiga tillstånden. Sen är det inte bara kontraktet vi har tagit fram. Eftersom det är en ny vårdform så är det x antal dokument som man behöver stöta och blöta. Och då har vi en uppsättning här och det är rutiner, checklistor, informationsmaterial. Men det som är intressant är ju vad tycker patienten om det här? Det är en ny vårdform för dem. Och vi har hittills uppe i 74 patienter. Och de har haft 130 inläggningar och snittvårdtiden är ju 2,2 dygn. Så det är inte så att de är som oss, de vill inte ligga inne i onödan. Utan de har det här när det är behov av det och det bedömer de själva. Och målet som de skriver i kontraktet där skattar de 8,1 av 10 och 10 max. Så det får vi vara väldigt nöjda med tycker jag. Och de har även fått skatta upplevelser och bemöten som är väldigt central i alla delar här. Då skattar de faktiskt lite högre. Och sen har vi helheten då, hur ser de på hela interventionen. Och även där var de nöjda. Och det är ju från utvärderingen alla de här 130 inläggningarna då. Sen är det så här, vad tycker de att de är mest hjälpta utav? Och då säger de så här att personliga friheten och ansvaret, ensamhet i lugn. De säger även att känslan av maktlöshet och isolering minskade. Och de lyfter kontinuerligt på att just använda personalen som stöd i den här krisen. Och även att man får en paus från vardagskampen. För det är en väldigt komplex problematik. Och i en trygg miljö kunna träna på konstruktiva strategier för ångesthantering utan att bli fråntagen ansvaret. Men det är även nytt för oss sjuksköterskor. Och hur upplever vi det? Ja, då kan man intervjua personal i en pilotstudie. Och där kommer bli vår första vetenskapliga artikel. Och ni kommer nu få se de preliminära resultaten. Inga andra har skådat dem utanför forskningsgruppen. Och de dyker in. Tada! Där kommer de. Ja, nej men, och då när man intervjuar, jag vet inte, en del av er har gjort intervjuer och sådär. Men då transkriberar man ju det och det är ett väldigt omfattande jobb hela intervjun. Sen lyfter man ut de här meningsbärande enheterna. Man pusslar ihop dem där forskarna sitter och jobbar med det här. Och sen då mynnar det ut i kategorier och teman. Och det som blev det övergripande temat på alla de här intervjuerna, det var just att det här är personcentrerad vård i praktiken. Det är vårdförbundet ett bra jobb länge och liksom promota in det här. Men nu är ju det här ett sätt att kunna liksom, hur det är just, hur gör man det här? Jo, man kan jobba med själva inläggning. Sen är det också då att det är en ny intervention som främjar vårdrelationen. Det är en tydlig struktur som hjälper både patienten och personalen att förhålla sig till det här. Det blir fokus på omvårdnad istället för medicin och mer respektfulla möten. Och just omvårdnad är ju hjälp till självhjälp. Och även sjuksköterskans roll blir förtydligad. Och det blir inte bara det här dela ut vid behovsmediciner. Utan man jobbar väldigt autonomt också som sjuksköterska. Och sen tar man tillvara på patientens resurser. Och man ökar tilltron. Man går från att ta kontrollen till att ha tillit till patienten. Och det var ju nästan det sista. Utan att vi ska titta lite framåt också. Och nu är vi ju liksom det här implementerat i klinik. Och det är forskningen nu som vi verkligen vill sätta på plats så att vi kan utvärdera och säga att det här är väl någonting som ska bli beständigt. Det är stort intresse nationellt. Det är flera olika regioner i landet som gör studiebesök kontinuerligt för just veta hur man ska jobba med det här. Och även vi ska fortsätta utveckla det här och psykiatrin. Och innan jag avslutar så vill jag rikta ett väldigt stort tack till gurun inom området, Kent Inge Perseus, och mina kära kollegor som vi liksom... Jag har jobbat på det. Många av er är ju här också. Så att,
Det är glädjen. Nej, men det har ju liksom varit, alla de här är ju specialistsjuksköterskor eller under utbildning specialister. Och det är liksom helt unikt tycker jag under alla år jag har jobbat att man inte har lyft upp den gruppen så tidigare. Sen är min arbetsgivare Röda Korsets högskola och Norra Stockholms psykiatri och även Vårdförbundet och Folk så att ni lyfter upp det här. Stort tack för mig. Tack. Det känns verkligen hur viktigt det är allt vi lyssnar till. Vivi, ja. Vad tänker du nu? Ja, men jag känner att jag tar nu elefanten i rummet lite i så fall. Du förklarar jättebra just att det är fokus omvårdnad istället för medicin. Vi har sjuksköterskor som ansvar för in- och utskrivning. En patient som ansvar för mediciner. Vad tycker läkaren om detta? Ja, men läkarna har ju stått väldigt handfallna inför den här patientgruppen. Även på som somatiska läkarna träffar de på akutmottagningar. De har de här såren de ska ta hand om. Och även på avdelningarna har blivit en långa inläggning. Tänk att vara läkare då. Har en patient varit inskriven i 2 år, kanske ibland 1 år. Och de vet inte vad de ska göra och de försöker på alla olika sätt. Och till slut så måste de skriva ut dem då. Och börja lägga över ansvaret successivt. Så att det har inte varit några motstånd av läkare faktiskt. Så det är väldigt skönt att man kan team... Man lyfter upp vår kompetens och då kommer deras också kompetens till ett bättre utrymme. Så att säga. Jag tänker så här, jag har också varit på arbetsplatsen och besökt er. Jag har ju den förmånen att besöka alla, de här, fantastiska... in henne, men... Nej, det måste alla de här fantastiska arbetsplatserna. Ja. Jag hade nog inte varit rädd för att bli inlagd heller, tänker jag. För det var en väldigt speciell miljö där ni båda har... De som inte kan gå ut och in. Ja, och det är en låst enhet. Mm. Och så har ni den här patienten som det är ett jätteparadigmskifte på. Mm. Jag väljer själv att bli inlagd. Och jag får lämna och komma och gå när jag vill. Ja, när jag har det behovet. Och att få till det paradigmskiftet. Hur länge tog det? I en sån verksamhet som faktiskt har varit låst väldigt, väldigt länge. Jo, men där är det också viktigt att man har med ledningen till exempel. Och det var just en läkare som har liksom en förståelse för den här patientgruppen. Och sen har vi forskningsansvariga här som har, är också då sjuksköterska och har förståelse av det här. Och sen har ju avdelningarna liksom haft den här, de har stött och blött där. Och man, alla som har jobbat med den här gruppen ser att som det är idag går inte att fortsätta. Så att det var väldigt välkommet just med de bitarna. Så att det var mer att vi skulle liksom... ta vara på det här, gör det på det bästa sättet, förankra det djupt i organisationen och tydlig ansvarsfördelning och så här. Och vad var man mest rädd för? Ja, det var ju mycket för. Nej, men det var ju dels att det skulle bli som ett hotell, man har vanliga inläggningar och även de här självvalda inläggningarna och sen även eftersom det här är en friare vårdform att de liksom skulle ta den här friheten och missbruka den på något sätt, men det har vi inte alls sett så att säga, det är inga farhågor och också att det skulle bli mer för oss att göra som sjuksköterska utan det har varit tvärtom. Det har blivit mycket mer stimulerande att vara på arbetet. Så att säga. Så patientsäkerheten. Ja. säger den. Får man göra så här? Precis. Jo, men då är det ju så här att det här blir ju ännu mer säkert kan man säga. För att de här patienterna, de är ju öppenvård och de är i ett kristillstånd. Men innan har det inte funnits något alternativ när man är i det tillståndet. Utan man har fått vänta tills man blir akut. Här istället kommer de in. I det här kristillståndet och får då hjälp. Så att det inte behöver bli det här akuta läget. Så att egentligen kan man se dem att de är fortfarande i öppenvård. För att de är i heldygnsvård. Och där är det liksom man får tänka just så som personal. Och släppa på ansvar så att man inte försöker ta tillbaka det igen. Så att det tycker jag är en viktig del. Du lär att hantera den oron innan det bryter ut riktigt ordentligt som patient. Ja, men precis. Och personalen får hela tiden bolla det här. Nej, men att släppa frihet, patienterna sladdar på rummen och gardiner. Och där är många som tänker, oj vilka suicidrisker det här. Men att då hela tiden backa, okej vad är det som är personcentrerat i det här? Jo, men det är ju att ge patienten ansvar. Och tänka att annars skulle de inte varit här. De skulle vänta att kanske en stund tills det blev akut. Och då är det ännu svårare. Liksom. Fantastiskt. Stort tack. En applåd till.